interpellation 306 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Arbetsmarknadsprövning för uppehållstillstånd på grund av arbete. Ordet går först till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Ludvig Aspling har frågat mig om regeringen har avsikt att påbörja en reform för en återgång till en myndighetsbaserad arbetsmarknadsprövning för uppehållstillstånd för arbete. Regeringen beslutade före jul om en lagrådsremiss och arbetet med proposition och förbättrade regler för arbetskraftsinvandring pågår för fullt i regeringskansliet. Under den här mandatperioden avser regeringen att tillsätta en ny utredning om arbetskraftsinvandring som bland annat får uppdrag att överväga frågan om arbetsmarknadsprövning. Sverige ska ha ett regelverk som möter företagens behov av arbetskraft från andra länder. Arbetskraftsinvandring kan hjälpa företag att växa och utvecklas när det inte går att hitta rätt kompetens här i Sverige. Det är däremot inte självklart att låta arbetsgivarna själva avgöra om de behöver ta in arbetskraft från ett land utanför EU. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vår strategi för att modernisera reglerna för arbetskraftsinvandring är helt och hållet pragmatiskt. Vi samarbetar gärna med de borgerliga partierna där vi tycker ungefär lika, exempelvis vad det gäller höjda lönekrav eller skärpt straffansvar vid fusk. Och vi är lika beredda att stödja Socialdemokraterna där vi tycker ungefär lika. Framförallt i frågan om arbetsmarknadsprövning för uppehållstillstånd på grund av arbete. Vad det innebär i praktiken är alltså att en myndighet får behörighet att pröva och besluta om huruvida det krävs arbetskraft från andra länder inom en viss yrkeskategori. Eller om arbetsgivaren bör kunna hitta personal i Sverige, vilket borde vara fallet, i alla fall när det gäller jobb som kräver liten eller ingen utbildning. För att komma till rätta med ett regelverk som har havererat i korruption, fusk och vad vissa väljer att kalla rent slaveri så är just arbetsmarknadsprövningen det kanske viktigaste åtgärden. Men vad har egentligen hänt med Socialdemokraterna i den här frågan? När arbetsmarknadsprövningen avskaffades av Alliansen och Miljöpartiet efter valet 2008 så var Socialdemokraterna kritiska och ville behålla det gamla systemet, vilket man också klargjorde i en reservation i Socialförsäkringsutskottet, betänkande 2011-12-SFU11. Inför valet sedan 2018 så upprepade Socialdemokraterna precis samma löfte. På deras hemsida publicerade man ett meddelande med rubriken "Stopp för arbetskraftsinvandring till yrken utan särskilda kvalifikationer". Men efter att man vann valet så hände ingenting. Och nu är vi där igen. Den 16 december 2020 så meddelade Morgan Johansson i en debatt att han vill, och jag citerar det här, gå tillbaka till den ordning där vi har en arbetsmarknadsprövning och att det är bristyrken som vi har arbetskraftsinvandring för och inte några andra yrken. Slutcitat. Socialdemokraternas tankesmedja Tiden lyfte samma förslag i februari 2020, vilket också antogs på partiets kongress. Vid Magdalena Anderssons första deltagande i statsministerns frågestund så besvarade hon min fråga med att Sverige bör, citat, återgå till ett system med arbetsmarknadsprövning. Men vad har då hänt med det här förslaget? Innan jul så skickade ju regeringen ut en remiss, lagrådsremiss, med förslag om att dels kräva anställningsavtal för uppehållstillstånd och dels ålägga vissa arbetsgivare att anmäla de villkor som gäller för anställningen. Det här är ju naturligtvis bättre än ingenting. Vi får ju vara glad för det lilla. Men förslaget berör inte det grundläggande problemet. Det kommer fortfarande att vara fritt fram att rekrytera billig personal från fattiga länder för att i mycket låg ersättning utföra enkla jobb här i Sverige. Enkla jobb som desperat behövs för att integrera de redan många hundratusentals personer som lever som arbetslösa här nu idag. Så frågan är då varför regeringen hittills inte lyft ett finger för att göra verklighet i det som de har lovat i ungefär 10 års tid. I sitt interpellationssvar så nämner statsrådet att de kommer att återkomma med en ny utredning under den här mandatperioden. Jag undrar om Anders Ygeman är medveten om vad klockan är, men den här mandatperioden börjar ticka på. Och det hör ju också till saken, och det här vill jag understryka. Just nu så har han riksdagen bakom sig i den här frågan. I alla fall på pappret. Vänstern, sossarna, vi är ju för. Det kan ju förändras efter valet. Det är inte omöjligt. Så varför dra ut på det här så länge att det kanske inte kan bli verklighet på grund av förändrade omständigheter? Varför har de väntat till 5 i 12 med att ens tillsätta en utredning? Tack. För det, då går ordet till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod.
Tack, fru talman. Sanningen är ju att under lång tid har saknats stöd i kammaren. Nu är situationen annorlunda. Det är Ludvig Aspling rätt i. Vi har vidtagit ett antal åtgärder och vi kommer vidta det andra. Bindande anställningsavtal, bättre kontroll och även de andra åtgärderna som Ludvig Aspling av någon anledning tillskrev borgerligheten. Alltså öka straffansvar och lönegolv. Sånt som jag planerar att lägga fram. Och jag stänger heller inte dörren för att vidta andra åtgärder som inte varit uppe i debatten. Skälet till att jag inte nu direkt kan lägga fram ett förslag om arbetsmarknadsprövning, som jag delar Ludvig Asplings uppfattning om det vore önskvärt, det är helt enkelt att det inte har ett beredningsunderlag i regeringskansliet. Man hade kunnat önska att det hade funnits på plats, men det finns inte. Därför måste det utredas för att ett sådant förslag ska finnas på plats. När det förslaget dock finns på plats, för det kommer ju nu utredas i enhet med Ludvig Asplings vilja, då är ju frågan om Ludvig Asplings parti faktiskt kommer att rösta för det. Och kanske ännu viktigare, kommer Ludvig Aspling, om det här förslaget då skulle röstas i kammaren efter valet, kommer Ludvig Asplings parti Sverigedemokraterna vara beredd att stödja en regering som inte tänker lägga fram ett förslag om arbetsmarknadsprövning? Det vore intressant att höra. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jag kan ju självklart inte ta ställning till ett förslag som inte existerar. Precis som statsrådet säger så finns det inget utredningsunderlag. Det är omöjligt för mig att säga ja eller nej så länge som jag inte ser produkten. Men principen är vi ju självklart för. Och om det här hamnar på riksdagens bord, då kommer vi att rösta för det. Det kan jag lova. Om det är så att det ligger i närheten av det systemet som det såg ut tidigare. Anders Ygeman hänvisar i IP-svaret till lagrådsremissen som han gick fram med här innan jul. Och som så ofta i fallet så försöker han göra en höna av en fjäder. Problemet är ju detta. Förslagen tar ingen hänsyn till hur de här reglerna missbrukas i praktiken. Alltså upplägget för fusk, det funkar ungefär så här. En person som vill flytta till Sverige betalar en rejäl summa pengar för en skenanställning hos en företagare som ofta har bakgrund i samma land eller region. Personen arbetar sedan långa dagar till liten eller nästan ingen inkomst i 4 års tid. Varefter personen får ett permanent uppehållstillstånd och kan sedan försöka hitta ett riktigt jobb. Men om inte det går så kan personen gå över till att leva på bidrag. Det som händer är med andra ord att arbetsgivaren säljer ett svenskt uppehållstillstånd. Arbetstagaren blir utnyttjad på ett sätt, det håller jag absolut med om. Men eftersom värdet på uppehållstillståndet är så stort i Sverige, just på grund av bidragsnivåerna, så är det många som är villiga att gå igenom den här processen på 4 år just för att få stanna här. Det tragiska det är att den viktigaste pusselbiten för att komma åt det här fusket, det är just den här arbetsmarknadsprövningen. Därför att problemet är att så länge som båda parterna i den här överenskommelsen är överens om att man ska lägga upp det på det här sättet, så kommer ju ingen att informera Migrationsverket om att de verkliga villkoren för en viss anställning egentligen är mycket sämre än det som står på det papper som man har skickat in till Migrationsverket. Och det här gör en del av Anders Ygemans förslag relativt tandlösa. Även om vi naturligtvis står bakom förslagen i och för sig. Men vi ser att de behöver också kompletteras med just den här arbetsmarknadsprövningen. Det hela är något märkligt. Därför att, som jag påpekade i mitt första anförande, Anders Ygeman har riksdagen bakom sig. Det här skulle kunna snabbuträtts förra året. Året innan dess. Det har inte varit några problem alls. Vi skulle kunna haft det här på plats i god tid innan valet. Men det har man inte gjort. Och det är väldigt, väldigt konstigt. Det är ju en tendens som återkommer på migrationsområdet. Att det finns några otroliga ambitioner om att göra det ena och det andra. Men när det väl kommer till kritan, och det är dags att göra slag i saken, så saknas, vet inte vad det är, om det är den egentliga viljan. Om man egentligen har andra avsikter än de som man för fram här i kammaren. Jag vill inte spekulera i vad Socialdemokraterna egentligen tänker på, men det är uppenbart att hade man verkligen sett det här som ett problem och man verkligen hade haft ambitioner av att göra slag i saken, då hade vi kunnat haft det här på pappret redan nu. Och de här undanflykten om att ja, det behövs ett utredningsunderlag. Ja, det är klart att det gör det. Men det är ju statsrådets jobb att se till att sådana saker finns.
Jag tror att ett stort problem här, det är SD-skräcken. Jag tror att ett väldigt, väldigt stort problem för Socialdemokraterna, det är att de behöver våra röster för att få det här igenom kammaren. Vi ser inte det som ett problem överhuvudtaget. Men det blir en rent kommunikativ fråga för Socialdemokraterna, och det är därför man tvekar. Det är min tolkning av det hela. Men jag är sugen på att höra vad Anders Ygeman har att säga. Tack. Tack för det. Statsrådet Anders Ygeman, varsågod. Tack, fru talman. Nej, inte alls. Vi vet ju inte hur riksdagen skulle ställa sig till sådana här förslag. Precis som Ludvig Aspling ger uttryck för. Men jag vill bara göra en liten randanmärkning. Även om jag är en stor anhängare av arbetsmarknadsprövning och en anhängare av ett kraftfullt höjt lönegolv, så den invändning som Ludvig Aspling har mot bindande anställningsavtal och regeringens proposition på det området. Mm. Det måste man veta att även om jag är för det, den är också giltig för arbetsmarknadsprövningen. För du kan faktiskt, man får inte vara naiv, Ludvig Aspling, du kan ju ansöka om arbetskraftsinvandring till ett jobb och sen utföra ett helt annat jobb. Du kan komma hit som, säg, elektriker som vi har brist på. Och sen jobba med att bära ner saker, bära ut rivningsmaterial. Så att inget av de här förslagen löser enskilt problematiken. Utan du måste ha bindande anställningsavtal. Du måste ha ett lönegolv. Du ska ha arbetsmarknadsprövning. Och vi måste ha betydligt bättre kontroll. Vi har ju underlättat för kontrollen. Vi har kriminaliserat nya områden, vi har utökat det kriminaliserade området, och så sent som idag så fick vi det första resultatet av regeringens förändrade lagstiftning, där ju högsta domstolen i 8 olika domar fäller för människoexploatering, vilket är väldigt positivt. Men jag har en fråga som jag inte riktigt fick svar för. Ludvig Aspling försökte någon slags politikerglidning. När utredningen har kommit med sitt förslag, om det är så, som det ännu hittills i alla fall har varit, att Moderaterna och Kristdemokraterna, ja, för den delen även Liberalerna, och även om kanske, om jag förstått Åkesson, inte är en tilltänkt koalitionspartner för Sverigedemokraterna, men Moderaterna och Kristdemokraterna verkar i alla fall vara önskvärda. De är ju inte för en arbetsmarknadsprövning. Och därför är det ändå värt för väljarna att få veta i valet. Är ni beredda att släppa fram en regering även om det inte blir någon arbetsmarknadsprövning? Tack för det. Då var ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Nu har ju Anders Ygeman suttit i riksdagen och även i regeringen betydligt längre än mig. Frågan har ju ställts förut och svaret kommer ju också som ett brev på posten, att vi sitter ju inte och förhandlar här i talarstolen på det sättet. Det skulle inte en socialdemokrat göra, men det skulle inte heller en sverigedemokrat göra. Det är väl ganska grundläggande. Jag tror också att Anders Ygeman missförstod mig angående den lagrådsremiss som presenterades innan jul. Vi står ju bakom det mesta av det som är där. Vi tycker ju att det är ett steg i rätt riktning, och det sa jag också i mitt första anförande. Men, och det är ett stort men, hålet i det här paketet är just arbetsmarknadsprövningen. Det är det som behövs som komplement. Vi tror att det är den absolut mest effektiva åtgärden, just för att se till att vi inte får hit personer som låter sig utnyttjas därför att de är i en desperat situation och på det sättet underminerar funktionen för arbetsmarknaden och på det sättet tillåter att oseriösa företagare helt enkelt säljer svenska uppehållstillstånd, så som det fungerar idag. Men bara för tydlighetens skull, de delarna står vi bakom, men de är inte tillräckliga. Arbetsmarknadsprövningen behövs som ett komplement till dessa. Och det är därför jag står här idag. Och frågan har ju inte heller fått ett svar riktigt. Hur kommer det sig att man nu i 11:e timmen ska tillsätta en utredning våren valåret när man har haft makten i 8 år? Det är fullständigt koko. Alltså att ha det som ursäkt. Ja, vi har funderat på det här. Vi tänkte tillsätta en utredning. Vi gör det våren valåret. Jag har inte fått något svar. Jag hade kanske inte riktigt förväntat mig ett vettigt svar på den frågan. Men vi kan ju se. Anders Ygeman kan få ett försök till. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack.
Den var hes. Tack, fru talman. Skälet har jag ju redan sagt. Vi har inte haft stöd i riksdagen för den här ordningen tidigare. Och som man var strikt så har ju den här regeringen bara funnits i cirka 10 veckor. Och har lagt på den korta tiden lagt fram en stor rad förslag. Jag vill bara säga att jag tror faktiskt att Ludvig Aspling förminskar problemen att komma på bukt med arbetskraftsinvandringen och arbetslivskriminaliteten. Det kommer inte räcka ens med en kombination av det som vi har lagt på riksdagens bord och arbetsmarknadsprövning. Det måste till väsentligt mycket fler förslag. Och jag kan lova Ludvig Aspling att det kommer att läggas fler förslag. Både på riksdagens bord och i andra former för att komma till bukt med det här problemet. Både på migrationssidan och på arbetslivskriminalitetssidan. För vi har inte en situation som man kan vara nöjd med. Det behöver göras betydligt mer. Sen blir det intressant när Ludvig Aspling pratar om regeringsfrågan. När jag frågar, är ni beredda att släppa fram en regering där som inte lägger fram arbetsmarknadsprövning? Som Ludvig Aspling själv säger den centrala frågan. Då säger Ludvig Aspling, vi är inte beredda att förhandla i riksdagens talarstol. Man kan väl bara konstatera att Sverigedemokraterna är beredda att förhandla om arbetsmarknadsprövning. Man är beredda att sälja ut arbetsmarknadsprövningen för att få sitta på regeringstaburetterna eller få något annat inflytande över politiken. Annars hade ju Ludvig Asplings svar bara varit nej, så hade den saken varit ur vägen. Men det svaret fick vi inte av Ludvig Aspling idag. Och det är ett nog så viktigt svar för väljarna. Tack för det. Då var debatten med anledning av interpellation 306 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, arbetsmarknadsprövning för uppehållstillstånd på grund av arbete avslutad.